och snart är alla basketgymnasieelever på plats. Klockan är inte ens 8 på morgonen och de är redan här och jobbar på sitt game. Här, Denise Miriam, kom hit ett tag. Ihop lite så. Vi är i Rosendal här, första träningen någonsin. Ja. Hur känns det? Bra. Det är så jävla fräscht här inne. Tiden att vi får vårt eget sätt. Runt alla andra trasiga som vi slutar i hallen. Vad är bäst med hallen? Den är röd. Den är typ vår. Bara vår hall. Och jag tror i alla fall. Bra. Tack så mycket.